Isak! Det är Mio! Det är din! Ja, men det är det. Ja, vi vänds tillbaka. Kom igen, kärna med till Kasper och Joel! Joel! Kom igen, Joel! Hela vägen! Harry, blomma ut! Alvin, blomma ut! Bra! Joel, samma tempo som Kasper har, kom igen! Det är bra då, jättebra Anna. Vi tidar. Bra! Jobba hem! Om det blir sista. Bra Joel! Bra där Kalle, helt rätt! Till sidan, Elvin! Där ja! Får vi se om den är någon, men vi ska här. Harry, tappare! Kör med Elvin! Upp i presto, Isak! Harry, haka på! Harry, haka på! Kom igen, Harry! Presto! Joel, flytta upp! Håll i Kasper, Viktor! Harry, byta! Lägg upp, Marcus! Ta ut den! Isak! Bra, Marcus! Bra! Marcus! Men Isak! Rädda, Jonne! Bättre i press i ett slå! Bra, Elvin! Bra jobbet, Jonne! Kom igen Isak, då läpper vi igång! Bra skott Marcus! Bra Marcus! Bra Mio! Fast! Byt sida Joel! Bra Joel! Kan byta sida där på Alvin, jättebra! Härligt små! Upp med laget Joel! Alvin, varför joggar du? Marcus, håll upp kanterna. Isak! Bra, Oskar! Så följer vi med Sixten, upp med laget! Joel, upp med laget! Ja, Elvin! Du är så snabb så du kan komma upp med laget. Det passar! Ja, bra, Oskar! Det är större! Ja, bra! Fint spel, grabbar! Bra, Epo! Andra sidan då. Marcus! Bra,
Ställ upp! En boll, Alve. Ja, jag vill inte att du sitter uppe. Du får gå och lägga dig tid. Bra, Kalle. Bra, Kalle. Och så skickar du upp Joel.
Joel! Armin! Ja. Lägg spel, grabbar! Bra! Ja, det är bra, bra Joel! Bra försök! Mycket bra Joel! Rulla här! Upp Joel! Bra Isak! Jag har inte rymmet. Isak! Nej, men vi ska försöka... Bra Isak! Kiva hårdare press nu Isak direkt! Mera springa Viktor, Melvin! Så läpper vi Alvin, kom igen, båda vän, det är bara springa. Ja, det är jag! Det blir inte IFK! Kör! Joel! Ny tida! Ja, men det är för många. Det är på Alvin, maktlöpning! Noel, du ska inte vara på plan! Kom igen, Noel! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Ja, du har den, du har den! Kriga Alvin! Kom igen, Alvin! Bra spel. Bra rött. Ja, men är man först så gör det då. Viktor byter. Följ med upp också! Bra Alvin, det är bra, bra. Melvin! Mitten mittfält, Arvid vänster, Arvid höger. Mitten mittfält! Press, press, kom igen! Längre ner Melvin, nu är du forward. Jag förstår vad du menar, men man kan ju inte tänka så tänker man inte helt. Man måste ju inte tänka. Melvin, jobba här. Du är mitt i mitt fält. Fältan jobbar nu. Bra killar. Filip, hög Filip. Alvin, stanna där. Alvin. Maxläppen, maxläppen! Mycket bra
kör vi Viktor, kom igen. Driv lös. Driv lös. Stoppa, stoppa. Ja, Elvin. Hög upp, Elvin. Jag är med Elvin, max femma. Bra, Halle. Bra Elvin, bra Elvin. Marcus. Då kör vi press, kom igen Viktor! Maxa Melvin, upp, upp, upp! Ja, redo! Alvin. Vilja, ordentligt! Inte nästan! Hela vägen! Upp Melvin, på han! Bra Elvin! Mio! Hem Elvin, hem! Hem Elvin, kör med Elvin! Bra killar! Jobba på!
Vänster kant eller in. Ut Melvin! Ut in den! Hej! Harry! Byte! Oskar högerback! Kasper! Lugn Kasper, lägg inte ner nu. Ta fram boll, ta fram boll. Jag tar dem va. Ta med dig boll, Joel. Melvin, Melvin. Bra! Härligt. Kör nu, kör Oskar, kör! På, på, på! Ja, Oskar! Skottar! Inne! Sikten! Bra Elvin! Då maxar vi det. Bra. Elvin, press i korridoren! Jonne, Elvin, William,
Stopp! Marcus! Marcus, vänster mittfält! Kom igen nu killar! Jobbe! Melvin, jobb! Marcus. Kasper, upp i korridoren, ännu högre. Kom igen, upp.
Tack Filip! Ring Oskar! Joel, hela vägen! Karin! Bra, bra Filip! Lägg upp Filip! Den är din Elvin! Sixten, kom igen. Nu får du kasta. Nu är du ju.
Upp Elvin! Bra! Alvin, visa det! Hämta! Vända upp, vända upp Alvin! Bra Alvin, bra pass! Viktor, hjälp där! Hjälp, hjälp, hjälp Viktor! Här är lugnt! Ut i IFK! Mitt back Joel! Bra, kom igen nu Sixten! Inte sparka! Fint Elvin! Hitta upp ordentligt. Bakom ryggen Elvin! Hem Elvin! Elvin hem! Ut i IFK! Jonne och Marcus! Marcus! Bra Joel, rör på fötterna nu hela tiden. Häng med! Igen. Häng med upp! Joel, flytta upp! Joel, 16! Joel, upp! Kan du spela? Du ska vara med. Kom igen nu. Du är min kapten. Kom igen Joel! Mia, stopp med händerna! Thomas.
kommer ni upp på västarna här.